بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم. ألف لام را. Detta är budskap ur den uppenbarade skriften, ur vilken visdomen flödar. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. Förvånas människorna över att vi har gett en man ur deras egna eller uppdraget att varna dem och att förkunna för de troende ett glatt budskap? Budskapet är att de genom uppriktigheten i sin tro har vunnit en framskjuten plats hos sin Herre. De som förnekar sanningen säger, denne man är uppenbart en trollkarl som bländar och förhäxar med sitt tal. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. Er Herre är helt visst Gud, som har skapat himlarna och jorden under sex dagar och som tronar över sitt verk i sin allmakts härlighet och styr skapelsens ordning. Ingen kan tala inför honom till förmån för en annan utan hans tillåtelse. Detta är Gud, er Herre. Honom ensam skall ni tillbe. Vill ni inte tänka över detta? إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. Till honom skall ni alla vända tillbaka enligt Guds sanningslöfte. Han inleder skapelsen och skall när tiden kommer förnya den för att rättvist belöna dem som hade tron och levde rättskaffens. Men de som framhärdade i att förneka sanningen skall bjudas en dryck av skållhet vatten och de skall få utstå ett svårt lidande för sitt envisa förnekande. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. Det är han som skapade solen som ett bländande ljus och månen som återger dess sken, och som har fastställt dess faser, så att ni kan räkna åren och mäta tiden. Gud har inte skapat detta utan en plan och ett syfte. Han framställer budskapen fast och klart för de insiktsfulla. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. I växlingen mellan natt och dag och i allt vad Gud har skapat i himlarna och på jorden ligger i sanning budskap till dem som fruktar honom.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا وطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. De som inte ser fram mot mötet med oss och som är nöjda med vad de kan uppnå i detta liv och slår sig till ro med detta, och de som ställer sig likgiltiga till våra budskap. أُولَئِكَ مَأْوَاهُمُ النَّارُ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. De skall ha sin hemvist i elden, lönen för deras handlingar. إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ يَهْدِيهِمْ رَبُّهُمْ بِإِيمَانِهِمْ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهِمُ الْأَنْهَارُ فِي جَنَّاتِ النَّعِيمِ. Genom deras tro leder Gud dem som tror och lever rättskaffens dit där bäckar pålar vid deras fötter, lyxalighetens lustgårdar. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Där skall de säga i sin bön: stor är du, Gud, i din härlighet. Och änglarna skall hälsa dem med fredshälsningen. Och de skall avsluta sin bön med orden: låt oss lova och prisa Gud, världarnas Herre. وَلَوْ يُعَجِّلُ اللَّهُ لِلنَّاسِ الشَّرَّ اسْتِعْجَالَهُمْ بِالْخَيْرِ لَقُضِيَ إِلَيْهِمْ أَجَلُهُمْ فَنَذَرُ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ. Om Gud lät människor drabbas av det onda de förtjänar i lika snabbt som de hoppas att goda ting skall komma dem till del, skulle deras tid helt visst vara ute. Men vi låter dem som inte ser fram mot mötet med oss fortsätta i sitt trotsiga övermod, snubblande än hit än dit i blindo. وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرُّ دَعَانَا لِجَنْبِهِ أَوْ قَاعِدًا أَوْ قَائِمًا فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ مَرَّ كَأَنْ لَمْ يَدْعُنَا إِلَى ضُرٍّ مَسَّهُ كَذَلِكَ زُيِّنَ لِلْمُسْرِفِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. När människan drabbas av ett ont anropar hon oss om hjälp, var hon än befinner sig, men när vi har befriat henne från det onda går hon obekymrad vidare som om hon aldrig hade bett till oss om hjälp emot det onda som drabbade henne. Och liksom denna människa har de som förslösar sina själar förmåtts att tro att vad de gör är rätt. وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَمَّا ظَلَمُوا وَجَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ وَمَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا كَذَلِكَ نَجَزِي الْقَوْمَ الْمُجْرِمِينَ. Vi har låtit många släkten före er gå under när de framhärdade i orättfärdighet, trots att sändebuden kom till dem med klara bevis. Ville de inte tro. Så lönar vi de oförbätterliga syndarna. Därefter lät vi er efterträda dem på jorden för att låta er visa ert sinnelag i era handlingar.
وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا أَتِ بِقُرْآنٍ غَيْرِ هَذَا أَوْ بَدِّلْهُ قُلْ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أُبَدِّلَهُ مِنْ تِلْقَاءِ نَفْسِي إِنْ أَتَّبِعُ إِلَّا مَا يُوحَى إِلَيَّ إِنِّي أَخَافُ إِنْ عَصَيْتُ رَبِّي عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ. När de som inte ser fram emot mötet med oss hör våra klara budskap läsas upp för dem, säger de, ge oss en annan text att läsa, eller ändra denna. Säger Muhammad, det tillkommer inte mig att ändra denna text efter mitt huvud. Jag följer bara vad som uppenbaras för mig. Om jag visade min herre sådan olydnad, måste jag frukta att hans straff skulle drabba mig en olycksdig dag. قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون. Säg, om Gud så hade velat, skulle jag inte ha läst upp för er något ur denna skrift, och han skulle inte ha låtit den komma till er kännedom på annat sätt. Jag har levt hela mitt liv bland er innan uppenbarelsen kom till mig. Använder ni inte ert förstånd? فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْمُجْرِمُونَ. Och vem är mer orättfärdig än den som diktar upp osanningar om Gud eller påstår att hans budskap är lögn? Det skall inte gå de obotfärdiga syndarna väl i händer. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ. Vid sidan av Gud dyrkar de vad som varken kan skada eller gagna dem och säger, de är våra talesmän inför Gud. Säg, vill ni underrätta Gud om något i himlarna eller på jorden som han inte känner till? Stor är han i sin härlighet, höjd över allt vad människor vill sätta vid hans sida. وَمَا كَانَ النَّاسُ إِلَّا أُمَّةً وَاحِدَةً فَاخْتَلَفُوا وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ فِي مَا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ. Människorna utgjorde en gång ett enda samfund, men skiljaktiga meningar uppstod mellan dem, och om inte din herre redan hade beslutat annorlunda, skulle de frågor som de blev oense om ha avgjorts. وَيَقُولُونَ لَوْلَا أُنْزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ فَقُلْ إِنَّمَا الْغَيْبُ لِلَّهِ فَانْتَظِرُوا إِنِّي مَعَكُمْ مِّنَ الْمُنْتَظِرِينَ. Och de säger, varför har han inte fått ett tecken från sin herre? Säg till dem, Gud ensam äger kunskapen om det som är dolt för människor. Vänta därför på Guds avgörande. Jag skall vänta med er. وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون.
Men när vi skänker dessa människor vår nåd efter det att olyckor drabbat dem, tar de genast itu med att förfärdiga lögner, som de vill sätta emot våra budskap. Säg, Gud kullkastar era planer snabbare än ni smider dem, våra utsända skriver ner era listiga påfund. هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. Det är han som låter er färdas till lands och till sjöss. Se här vad som kan hända när ni gör en sjöresa. Skeppet seglar för farlig vind med dem som gått ombord, och de gläder sig åt resan, tills det blåser upp till storm och vågorna slår över dem från alla håll och de tror att döden har dem i ett fast grepp. De ropar till Gud med ren och uppriktig tro och ber, om du räddar oss ur denna fara skall vi sannoliken visa oss tacksamma. فَلَمَّا أَنْجَاهُمْ إِذَا هُمْ يَبْغُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنَّمَا بَغْيُكُمْ عَلَى أَنفُسِكُمْ مَتَاعَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا ثُمَّ إِلَيْنَا مَرْجِعُكُمْ فَنُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Men när han har räddat dem, begår de nya övergrepp på jorden i strid med sanning och rätt. Människor, ert orättmätiga våld återfaller till sist på er själva. Njut den flyktiga glädje som livet på jorden kan rymma, till slut skall ni återvända till oss och vi skall låta er veta vad era handlingar var värda. إنما مثل الحياة الدنيا كما إن أنزلناه من السماء كما إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Livet i denna värld kan liknas vid regn som vi låter falla från skyn och som sugs upp av jordens växtlighet. En del av detta blir till föda för människor och boskap.
När jorden sedan har nått sin fulla blomstring och är grann att skåda, och dess bebyggare tror att de har tagit herraväldet över den, nås den av vår befallning om natten eller mitt på ljusa dagen, och så lägger vi fälten öde som avmejade stubbåkrar, som om gårdagens mognande skördar hade varit en synvila. Så framställer vi våra budskap fast och klart för människor som tänker. Wallahu yad'u ila daris salam. Wallahu yad'u ila daris salam. Wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Gud kallar människan till den eviga fredens boning och han leder den till den raka vägen som vill vägledas. Lillazina ahsanul husna wa ziyada wa la yarhaq wujuhahum qatarun wa la dhillah ulaika ashabul jannah. De som gör det goda och det rätta skall få det högsta goda, och mer därtill. Inga skuggor, inga känslor av skam skall förmörka deras ansikten, på uppståndelsens dag deras arvedel är paradiset, och där skall de förbli till evig tid. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما. Men de som ständigt begår orätt, för de skall lönen för varje ond handling vara vad som motsvarar den, och skammen skall förmörka deras ansikten. De har inget skydd mot Guds vrede, som om de hade täckts av en flik av nattens svarta mantel. Deras arvedel är elden, där skall de förbli till evig tid. Och يوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيّلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. Den dag då vi samlar dem alla åter skall vi säga till dem som satte medhjälpare vid Guds sida, stig tillbaka till era platser, ni och de som ni ville sätta vid vår sida. När vi sedan har skilt dem åt skall medhjälparna säga till dem som tillbad dem, det var inte oss ni tillbad. فَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ إِن كُنَّا عَنْ عِبَادَتِكُمْ لَغَافِلِينَ. Här behövs inga andra vittnen än Gud. Vi visste ingenting om er tillbedjan. هُنَالِكَ تَبْلُو كُلُّ نَفْسٍ مَا أَسْلَفَتْ وَرُدُّوا إِلَى اللَّهِ مَوْلَاهُمُ الْحَقِّ وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. Då skall var och en få erfara vad han sände framför sig till domen. Alla skall föras tillbaka till Gud, deras sanne herre, och de medhjälpare till honom som de hade uppfunnit, skall då ha övergett dem.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار أَمَّنْ يَمْلِكُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَمَنْ يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَمَنْ يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ وَمَنْ يُدَبِّرُ الْأَمْرَ فَسَيَقُولُونَ اللَّهُ فَقُلْ أَفَلَا تَتَّقُونَ Say. Vem förser er med i himlen och på jorden som ni behöver för er försörjning? Vem har makten över hörsel och syn? Vem låter livet spira ur det som är dött och låter döden stiga fram ur det levande? Och vem styr skapelsens ordning? På detta kommer de att svara, det är Gud. Och du skall säga, skall ni då inte frukta honom? فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون Detta är Gud, er Herre, sanningen. Vad finns vid sidan av sanningen annat än lögn och misstag? Hur kan ni förmå er att vända den ryggen? كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون. Så går din herres fördömande ord mot dem som trotsar Gud i uppfyllelse. De kommer inte att tro. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنا تؤفكون Säg, finns det bland dessa väsen, som ni sätter vid Guds sida, den som inleder skapelsen och därefter förnyar den? Säg, Gud inleder skapelsen och när tiden kommer skall han förnya den. Hur förvirrade är inte era begrepp? قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أمن لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون Säg, finns det bland dessa väsen? Som ni sätter vid Guds sida, någon som visar vägen till sanningen. Säg, Gud visar vägen till sanningen. Vem är det då riktigast att följa? Den som visar vägen eller den som inte finner vägen om han inte får vägledning? Hur är det fatt med ert omdöme? وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون De flesta av dem lyssnar bara till antaganden, men antaganden kan aldrig bli en ersättning för sanningen. Gud har full kännedom om vad de gör. وَمَا كَانَ هَذَا الْقُرْآنُ أَنْ يُفْتَرَى مِنْ دُونِ اللَّهِ وَلَكِنْ تَصْدِيقَ الَّذِي بَيْنَ يَدَيْهِ وَتَفْصِيلَ الْكِتَابِ لَا رَيْبَ فِيهِ مِنْ رَبِّ الْعَالَمِينَ Denna koran kan inte ha ställts samman utan Guds medverkan. Nej. Den har uppenbarats för att bekräfta vad som ännu består av äldre tiders uppenbarelser, och för att ge en fast och klar form åt Guds lag, uppenbarad ingen skall tvivla på detta, av världarnas herre. أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين Och ändå säger de,
Muhammad har författat den. Säg, lägg då fram en med denna jämförbar sura och kalla till er hjälp de som ni kan kalla andra än Gud, för att intyga att ni talar sanning. بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. Nej, de förkastar som lögn allt som ligger utanför deras kunskap och vars djupare mening de ännu inte förstår. De som levde före dem kallade också sanningen för lögn, och se hur slutet blev för dessa orättfärdiga människor. Det finns bland ditt folk de som kommer att tro på din förkunnelse, och det finns de som inte kommer att tro. Din herre vet bäst vilka de är som stör ordningen och sprider fördärv på jorden. Säg, om de beskyller dig för lögn, vad jag gör är mitt ansvar, och vad ni gör är ert ansvar. Ni har ingen skuld till mina handlingar, och jag har ingen skuld till era handlingar. Och minhum man yastami'una ilayk, afa anta tusmi'u s-summa walau kanu la ya'qilun. Det finns de bland dem som låtsas lyssna till dig. Men kan du få dem döva att höra, fastän de inte vill använda sitt förstånd? Och det finns de som ser på dig, men kan du visa dem vägen som är blinda för sanningen? Inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Gud gör inte människorna den minsta orätt, men människorna gör sig själva orätt. وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ كَأَنْ لَمْ يَلْبَثُوا إِلَّا سَاعَةً مِنَ النَّهَارِ يَتَعَارَفُونَ بَيْنَهُمْ قَدْ خَسِرَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِلِقَاءِ اللَّهِ وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ. Den dag han skall samla dem åter, kommer det att förefalla dem som om deras liv på jorden inte hade varit mer än en timme av en dag. Och de kommer att känna igen varandra. Förlorarna är de som ansåg att mötet med Gud var en lögn och som avvisade Guds vägledning. Och om vi ser dig några av أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. Vare sig vi låter dig se något av det vi har lovat förnekarna, eller vi låter dig dö innan straffet når dem, skall de föras åter till oss, och Gud är vittne till allt vad de gör. ولكل أمة الرسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. Till varje folk har vi sänt ett sändebud, och när sändebudet har kommit till sitt folk skall rättvisa domar avkunnas över dem, och ingen skall tillfogas orätt. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. Och
förnekarna av sanningen frågar, när skall detta löfte uppfyllas om ni talar sanning? قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Säg Muhammad, jag kan inte hindra att ont drabbar mig eller utverka att goda och nyttiga ting kommer på min lott, om det inte är Guds vilja att så sker. För alla människor är en frist utsatt, och de kan varken förkorta den eller förlänga den, ens med ett ögonblick, när den har löpt ut. قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون. Säg, vad tror ni? Vare sig hans straff drabbar er om natten eller om dagen, vad i detta straff är det som gör de obotfärdiga syndarna angelägna att få pröva det? أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون. Skall ni tro på det sedan det väl har drabbat er, det som ni trodde var en tom hotelse, och därför mer och ni begärde att det genast skulle drabba er? ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون. Därefter skall det sägas till dem som begick orätt, pröva på det straff som skall vara i evighet. Är inte detta den rättvisa i lönen för era handlingar? بئونك احق هو قل اي وربي انه لحق وما انتم بمعجزين. De frågar dig, är då allt detta verkligen sant? Säg, ja, vid min herre och Gud. Det är sant, och ni kan ingenting göra för att kullkasta Guds beslut. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسر الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. Om den som har begått svår orätt ägde jordens alla rikedomar skulle han helt säkert erbjuda allt detta för att köpa sig fri på domens dag, och när sådana människor ser straffet som väntar dem, kommer de att önska att de kunde ge fullt uttryck åt sin ånger. Men de skall få en rättvis dom, och ingen orätt skall tillfogas dem. ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. Allt i himlarna och på jorden tillhör förvisso Gud, och Guds löfte om uppståndelse, och de är sanning. Men de flesta människor kan inte fatta detta. Han skänker liv och han skänker död, och ni skall alla föras åter till honom. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. Människor, ni har nu fått ta emot förmaningar och varningar från er Herre, och en läkedom mot det onda som bor i människors bröst,
och vägledning och nåd för dem som tror. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Säg, gläds över dessa Guds gåvor och över hans barmhärtighet, som är förmer än i de rikedomar ni kan samla. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. Säg, vad anser ni om det som Gud har låtit komma er till del för er försörjning? Om vilket ni säger att något är förbjudet och något är tillåtet. Säg, har Gud gett er tillstånd till detta eller tillskriver ni Gud vad ni själva tänker ut? وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. De som tänker ut lögner om Gud, vad tror de skall hända dem på uppståndelsens dag? Guds nåd flödar över människorna, men de flesta av dem visar ingen tacksamhet. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. محمد، vilken fråga din uppmärksamhet än riktas mot och vilka Guds ord du än läser ur Koranen och vilket arbete ni människor än ägnar era krafter åt, är vi vittne till allt från den stund då ni griper er an med det. Inte ens vad som motsvarar ett stoftkorns vikt på jorden eller i himlen är dolt för din Herre och ingenting finns, varken mindre eller större än detta, som inte är inskrivet i Guds öppna bok. Alla inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Helt visst skall de som är nära Gud aldrig känna fruktan och ingen sorg skall tynga dem. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. De som tror och ständigt har honom för ögonen. Lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. Till dem är budskapet om lycka i detta liv och evig salighet riktat. Ingenting kan rubba Guds löfte. Detta är den stora, den lysande segern. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. Och sörj inte över vad de säger som finner på lögner om Gud.
Honom tillhör all makt och all ära. Han är den som hör allt, som vet allt. Ala inna lillahi man fis samawati wa man fil ard. وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. Alla varelser i himlarna och på jorden tillhör Gud. Men vad följer då de som vid sidan av Gud anropar de som de påstår vara hans medhjälpare? De följer ingenting annat än lösa antaganden och förmodar än det ena, än det andra. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. Det är han som har skapat natten för er, så att ni under den får vila, och dagen, för att ni skall kunna se klart. I detta ligger helt visst ett budskap till dem som lyssnar. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون. De säger: Gud har avlat en son. Nej, stor är han i sin härlighet. Han är den som är sig själv nog, allt det som himlarna rymmer och det som jorden bär är hans. Ingenting bemyndigar er att påstå detta. Ni säger alltså om Gud det som ni inte kan veta. قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. Säg, det skall inte gå dem väl i händer som sätter ihop lögner om Gud. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. De får njuta av detta livets goda. Sedan skall de föras åter till oss och vi skall låta dem utstå ett strängt straff för deras envisa förnekande av sanningen. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون. Berätta för dem om Noa, som sade till sitt folk: om ni, mitt folk, inte kan tåla att jag vistas bland er och förkunnar Guds budskap, skall ni veta att jag sätter min lit till Gud. Besluta nu i samråd vilka åtgärder ni vill vidta mot mig, och ropa på dem som ni tror vara Guds medhjälpare. Hys inga betänkligheter, nej. Sätt er plan i verket utan att ge mig uppskov. Men om ni vänder ryggen åt mina varningar, tänk då på att jag inte begär någon lön av er. Jag väntar ingen lön från någon annan än Gud, och jag har blivit befalld att vara en av dem som underkastar sig hans vilja. فَكَذَّبُوهُ
انظر كيف كان عاقبة المنذرين. Men de beskyllde honom för lögn. Och så räddade vi honom och de som följde honom i arken och lät dem ta jorden i besittning efter dem som påstod att våra budskap var lögn och som vi lät drunkna i vattenmassorna. Se där hur slutet blev för dem som varnades förgäves. ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين. Efter honom sände vi flera sändebud, var och en är till hans eget folk, med klara bevis om sanningen. Men människorna ville inte tro på det som de förut hade avfärdat som lögn. Så förseglar Gud syndarnas hjärtan. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. Därefter lät vi Moses och Aaron bege sig till fara och hans stormän med våra tecken, men de var högmodiga människor, ovilliga att göra bot och bättra sig. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. Och när sanningen från oss nådde dem, sade de, uppenbart är detta ingenting annat än bländande och förhäxande vältalighet. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون. موسى sade, talar ni så om sanningen när den når er? Är detta förhäxande vältalighet? Det går inte de väl i händer som bedriver trolldom. قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكم الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين. Då sade de, har du kommit för att förmå oss att överge våra fäders tro och deras seder, så att ni båda kan göra er till herrar här i landet. Vi tror inte på er. Fara gav befallningen att alla fullärda trollkarlar skulle föras inför honom. فَلَمَّا جَاءَ السَّحَرَةُ قَالَ لَهُمْ مُوسَى أَلْقُوا مَا أَنْتُمْ مُلْقُونَ. Och när trollkarlarna kom sade Moses till dem, kasta nu vad det är ni vill kasta. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. Och när de kastade sina stavar och förvände synen på människorna, sade Moses, det som ni har utfört här är trolldomskonster, vars verkningar Gud skall omintetgöra. Gud gynnar inte dem som vill störa ordningen och sprida fördärv på jorden. Med sina ord visar Gud att sanningen är sanning, hur förhatlig denna än är för de obotfärdiga syndarna. فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم
وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين. Av rädsla för förföljelser från Faras och stormännens sida förklarade sig bara ett fåtal bland Moses folk tro på honom. Fara utövade förvisso stor makt på jorden och hans övermod kände inga gränser. وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. Och Mose sade, lita till Gud, mitt folk, om ni tror på honom och om ni har underkastat er hans vilja helt och fullt. فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. De svarade, vi litar helt till Gud, och de bad, Herre, gör oss inte till dina redskap om du sätter dessa onda människor på prov. ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Rädda oss av nåd från dessa förnekare av sanningen. وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا وجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. Och vi ingav Moses och hans broder att låta sitt folk i Egypten inrätta bostäderna så att bönen kunde förrättas där och orientera dem i böneriktningen och uppmana dem att förrätta bönen i hemmen och befallde Moses att förkunna för de troende det glada budskapet, Guds hjälp är nära. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا طمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Och Moses bad, Herre, frakt och rikedomar har du skänkt fara och hans stormän i denna värld, och till följd därav, Herre, driver de människor bort från din väg. Utplåna därför deras rikedomar, Herre, och låt deras hjärtan hårdna så att tron inte kan nå dem förrän de ser det plågsamma straff som väntar dem. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. Gud sade, er bön är hörd. Håll er nu till den raka vägen och gå inte med de okunniga som inte vet vart de är på väg. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Och sex förde Israels barn genom havet, förföljda av en förbittrad fara och hans armé, och när de framvällande vattenmassorna hotade att ränka honom ropade han, jag tror att ingen gud finns utom den som Israels barn tror på, och jag är en av dem som underkastar sig hans vilja. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. Gud sade, nu tror du. Förut trotsade du mig och var en av dem som stör ordningen och sprider fördärv på jorden. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. Din kropp skall vi rädda idag för att göra dig till ett tecken för dina efterkommande, även om många människor är likgiltiga för våra tecken. وَلَقَدْ بَوَّأْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مُبَوَّأَ صِدْقٍ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ فَمَا اخْتَلَفُوا حَتَّى جَاءَهُمُ الْعِلْمُ إِنَّ رَبَّكَ يَقْضِي بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ. Och så lät vi Israels barn inrätta sig på goda och sunda boplatser och skänkte dem det som var gott och hälsosamt för deras försörjning. Och först sedan kunskapen hade kommit till dem genom uppenbarelsen av Tora uppstod skiljaktiga meningar bland dem. Men i allt det som de var oense om skall Gud döma mellan dem på uppståndelsens dag. فَإِن كُنْتَ فِي شَكٍّ مِّمَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ فَاسْأَلِ الَّذِينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ مِن قَبْلِكَ لَقَدْ جَاءَكَ الْحَقُّ مِن رَّبِّكَ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ. Om du skulle känna tveksamhet inför något av det som vi har uppenbarat för dig, fråga då de som läser den skrift som uppenbarades före din tid, och du skall se att vad du har fått ta emot från din Herre är sanningen. Hys därför inte minsta tvivel om detta. ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. Och förneka ingenting av Guds budskap, annars kommer du att höra till förlorarna. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون. De mot vilka din herres fördömande ord besannas kommer inte att tro. Även om alla tecken visar sig för dem, förrän de får se det plågsamma straff som väntar dem. فَلَوْلَا كَانَتْ قَرْيَةٌ آمَنَتْ فَنَفَعَهَا إِيمَانُهَا إِلَّا قَوْمَ يُونُسَ لَمَّا آمَنُوا كَشَفْنَا عَنْهُمْ عَذَابَ الْخِزْيِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَمَتَّعْنَاهُمْ إِلَى حِينٍ. Det fanns inte ett enda folk bland dem som vi straffade i gångna tider som ångrade sina synder och blev troende, och vars tro gagnade dem, utom Jonas folk. När de omvände sig skonade vi dem från det förnedrande straff i denna värld som väntade dem, och vi lät dem glädjas åt livet ännu en tid. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا أَفَأَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. Om detta hade varit din herres vilja skulle alla jordens invånare helt visst utan undantag ha antagit tron. Men kan du, Muhammad, påtvinga människorna tron? وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تُؤْمِنَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَيَجْعَلُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذِينَ لَا يَعْقِلُونَ. Nej, ingen kommer till tro utan Guds vilja, och han hopar straff och skam över dem som inte vill använda sitt förstånd för att tänka över Guds budskap. قُلْ انظُرُوا مَاذَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا تُغْنِي الْآيَاتُ وَالنُّذُرُ عَنْ قَوْمٍ لَا يُؤْمِنُونَ. Säg, begrunda allt det som himlarna och jorden rymmer. Men vilken nytta har människor som inte vill tro av budskap och varningar?
فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟ قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. Kan de vänta något annat än samma olycksöde som drabbade deras föregångare? Säg, vänta då på det som skall komma. Jag skall vänta med er. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. Till sist, när straffet faller över förnekarna av sanningen, räddar vi våra sändebud och de troende. Det är för oss något ovillkorligt att de troende räddas. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. Säg Muhammad, om ni människor tvekar om det verkliga innehållet i min tro, bör ni veta att jag inte dyrkar dem som ni dyrkar vid sidan av Gud. Jag dyrkar Gud som en dag ska låta er dö. Och jag har blivit befalld att vara en av de sanna troende. Och att أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. Ge dig därför av hela din själ hän åt den rena, ursprungliga tron och var inte en av dem som sätter medhjälpare vid Guds sida. وَلَا تَدْعُ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنْفَعُكَ وَلَا يَضُرُّكَ فَإِنْ فَعَلْتَ فَإِنَّكَ إِذًا مِنَ الظَّالِمِينَ. Och anropa inte i Guds ställe dem som varken kan gagna eller skada dig. Om du gjorde detta skulle du bli en av dem som begår svår orätt mot sig själva. يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. Om Gud låter en olycka drabba dig är han den enda som kan avvärja den. Och om han vill skänka dig något gott kan ingen hindra detta goda att nå dig. Han skänker det till den han vill av sina tjänare. Han är den som ständigt förlåter, den som ständigt visar barmhärtighet. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل. Säg Muhammad, människor, ni har nu nåtts av sanningen från er Herre. Den som låter sig ledas på rätt väg har själv all nytta av detta, och den som går vilse skadar därmed bara sig själv. Jag har inte blivit satt att vaka över er. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. Följ vad som uppenbaras för dig Muhammad och ha tålamod till dess att Guds dom faller. Han är den bäste domare.